Stärkta av framgången mot Västerås så reste alltså Brahe-tjejerna med Gabby Olén i spetsen till Örebro och den viktiga matchen mot Bro. Och det blev en precis lika dramatisk match detta. Och när vi kommer in är ställningen 63-59 till Bro. Lasse Nordmalm guider oss inom de avgörande momenten. Anki Lund hittar Malin Emilsson. Nu gäller för Brahe att få tag i den här bollen. Eller få returen på ett broskap. Malin Emilsson skjuter. Och får tillbaka bollen där. Brahe måste få tag i bollen här i anfallet för Bro här också. Ja, sådär ja. Gabby då. Fram till Susi Eberhardsson och hon blir faulad, ja. Av Kristin Gustafsson. Och Susi ska få två straffkast. Susi var påpassligt framme där när Gabby Olén slog det här fina långpasset och Brahe fick återigen ett snabbt uppspel. Och Susi står nu då vid straffkast. Vi har 63-59 och vi har 2:47 kvar. Bägge kasten där och det är 63-61. Två poängs ledning igen för Bro den här gången. Är det nere i två poäng alltså igen. Bro i anfall då. Kristin Gustafsson. Anki Lund. Maria Wiklund från halvdistans. Men det missar torreturen här nu. Brahe-tjejerna. Men det, nej, det blir Bro som tar den. Men Kristin Gustafsson stiger på linjen. Och det blir Brahes boll ändå. 63-61. Vi har drygt 2,5 minut kvar. Annika Brun in till Kristel Westling. En härlig move där in och det är 63 lika. Brahe tjejerna har kvitterat den här ledningen som Bro har haft i stort sett hela matchen. Inte sedan 19 lika har man varit så tätt in på Bro, som dock är i anfall. Passar runt bollen en trea där från Malin Emilsson. Och Annika Brun tar fint returen. Och så Gabby Olén då snabbt upp där. Och hon går själv mot korgen och blir faulad och sätter poängen dessutom. Och det är 65-63 för Brahe. En härlig forcering här av Gabby. Och hon ska också få ett bonuskast. Ja... Den här matchen är sannoliken inte sluten och den är sannoliken inte vunnen för Brahes del än så länge heller. Ett bonuskast. Brotjejerna glömmer lite att ställa upp här men det spelar ingen roll. Gabby ökar till 66-63 nu för Brahe. I ett höj så har man vänt det här 4-5 poängs underläget till en trepoängsledning. Och Maria Andersson ligger på Anki Lund och bollen in till Maria Wiklund. Som höll på att göra steg till där, men det var foul innan på Ann Martinsson. Och det var Brahes sjunde lagfoul och ännu inga lagfoulskast. Det blir det nästa gång Brahe foular. Och så är Kristin Gustafsson helt ren där under korgen. Men missar! Och Brahe får returen. Gabby Olén. Går över bollen och... Mycket nära foul där av Kristin Gustafsson. Men Gabby klarar ut den här situationen ändå. Bollen runt nu. Nu äger Brahe den här matchen. Även om det bara är 3 poäng så är det Brahe nu som vill att tiden ska gå. Vi tar det lugnt här nu. Spelar runt bollen. Ut till Gabby. Och de har 5-4 sekunder kvar av anfallet. Och nu måste Susi skjuta. Och det gör hon. Så är alla lite perplexa i den här situationen. Men det blir Bros boll och vi har 1:05 kvar. 3 poängs ledning för Brahe-tjejerna. Örebro i anfall. Malin Emilsson ut till Ann Hermansson. Hon söker Maria Wiklund som sätter i den. Jajamensan. Och hon blir också foulad. Och då får hon ett bonuskast. Vi har 1 poängs ledning nu för Brahe bara. Och det är 53 sekunder kvar. Och det här är oerhört viktigt. Ska Maria Wiklund sätta bonuskastet
Och om inte ska Brahe få returen här. Det är oerhört viktigt alltså. 53 sekunder kvar. Hon missar. Och Christel Westling tar returen. Nu gäller att vara kalla här för Brahe-tjejerna. Det kommer att vara minst två anfall kvar av matchen här. Så att Brahe har faktiskt pressen på sig att sätta poäng i det här anfallet. Annars kommer Bro till att få sista skottet i matchen. Och bollen in till Christel Westling. Går ut igen till Gabby Oldén. Ann Martinsson till Marie Andersson. Så sätter två poäng och blir faulad. En oerhört viktig poäng där då. 29 sekunder kvar har vi. Marie Andersson, två poäng. Ger bra igen då en trepoängsledning. 68-65 nu. Och Marie får ett bonuskast. Och skulle hon sätta detta skulle det innebära fyra poäng upp då för Brahe. Inte tryggt på något sätt. Men tryggare än tre poäng. Och där satt det. 69-65. Gabby tar den här bollen. Och nu måste Brotjejerna chansa här. Och det är inte lätt mot en bollhållare som Gabby Oldén. Men där lyckas man ändå pressa Gabby till att tappa bollen. Men stressar då så att man trampar på linjen. Det är Brahes boll igen. Vi har 17 sekunder kvar. Fyra poäng upp för Brahe. Bollen till Gabby. 13 sekunder kvar. Och 10 sekunder kvar. Nu ska väl det här vara klart. Gabby har bollen och Örebro måste nu stoppa klockan som man säger. Man får inte låta tiden gå. Utan den enda lilla chans som man har kvar är att få stopp på klockan och sen förhoppningsvis kunna ta bollen av Brahe-tjejerna. 6 sekunder kvar och det är 4 poängs ledning för Brahe.